Rojas Flores har bollen, söker ett inlägg nu mot Novakovic, går över Novakovic. Julia Olsson skjuter mot öppet mål i mål! Det är 1-0 för BP! Jovanovic skjuter där. Och det är ett vackert, det är ett oerhört vackert frisparksmål. Kommer hörnan här nickas mot mål i mål! BP tar ledningen igen! Det är ledningen igen och det är väl Lovisa Norrby som når högst på den. Det är 2-1 för BP. Och det är 3-1 för BP och det är väl Lovisa Norrby igen som nickar in den där.